Välkomna till Öjsvännernas YouTube-kanal. Som jag sa i min förra program så hann jag inte göra klart filmen för jag skulle till mammas grav. Men nu ska jag göra klart filmen och kommentera vad jag tyckte om dagens match. Jag tyckte det var en jävla bra match. Och man såg med sina egna ögon hur Öjs kämpade på plan. När de fick 2 poäng, man bara, ja. Men jag är lite sur på ÖIS för en sak. Alla andra lagkapten i andra lag har en regnbågsflagga här på sidan. Varför har inte ni det, ÖISare? Därför tycker jag vi måste vara mer regnbågsvänliga på ÖIS. Visa mer att vi har respekt för HBTQ-personer. Och att vi har kanske personer som är HBTQ personer i ÖIS-laget eller i som följare. Men nu ska vi inte prata om det. En liten bassning. Och sen blev jag lite ledsen också att Kevin, min favoritspelare, fick ett gult kort. Men bara, nej Kevin, vad håller du på med, lilla gubben? Varför ska du ta ett gult kort nu, Kevin? När du gjorde så bra från dig förra matchen, varför ska du ta på dig ett gult kort? Men det var tur att du inte gjorde det bort dig, att du fick ett gult kort, att du inte fick spela nästa match. Men det var bra av dig, Kevin, att du inte fick det gula kortet. Men matchen, ja. Och sen domaren från Italien. Man kände sig lite stolt när man är halvitalienare, att domaren var italienare. Man kände lite att han tyckte om ÖIS. Han var väldigt snäll mot ÖIS. Vissa frisparkar, att de andra fick göra det, andra laget. Ja. På ett poäng, inte på ett poäng. Domaren får en guldstjärna av mig idag för att han var mer på ÖIS sida den här gången. Som andra domare har alltid varit på motsatta lagen, men idag kände man att den här domaren är fan ÖIS-are. Jag tror säkert han är ÖIS-are, men man vet aldrig. Men jag tycker det var jävligt bra av er ÖIS-are att göra den här 2 poängen. Och jag gick med den här hela dagen idag. Jag gick till grav med den här, till mammas grav med ÖIS-tröjan. Och jag sa till pappa att vi ÖIS-are har vunnit idag. Min pappa är tyvärr blåvittare. Jag älskar pappa ändå, men på det sättet vill man strypa honom. Men då sa han faktiskt en sak som jag inte hade förväntat mig. Grattis. Grattis till ÖIS. Jag tror jag kanske ska bli ÖIS-are. Så jag sa, ska du? Jag ska tänka på saken. Man bara, bra. Och ja, man blir så glad. Man har inga ord. Man vet inte vad man ska säga. Man har inga ord hur glad man är att vi ändå ligger på 9:e plats. Att vi har lyckats komma upp. Vad jag sa, jag har alltid sagt, vi kommer komma upp i topp. Jag har alltid sagt det. Men ja. Som alltid säger, vi väl morte dö eller leva för sitt lag. Och det ska vi göra. Efter filmen så kommer jag lägga ut lite filmer. Som vanligt, jag brukar lägga lite klippbilder, lite filmer och lite kommentarer på spelarna när de blir intervjuade. Och som jag alltid säger, mer följare på Facebook och på YouTube-kanalen. Så ja, och så kommer jag göra en annan film efter den här filmen där inte jag kommer prata någonting. Däremot kommer jag lägga upp lite olika tider på olika matcher, vilka dagar de spelar och vilka tider de spelar. Så det kommer nästa program ikväll. Ja, någon gång, ja, ikväll tror jag. Så jag alltid säger, vi väl morte dö leva för sitt lag. Så hörs vi nästa gång. Hej då. Career's not over by any means. He's super fit. He looks after himself. He's a great example to the younger players at the club of if you want to have a good career, that you have to look after yourself, not just at the training ground, but away from the training ground. So we look after him a little bit in training sometimes, but he's in great shape. And yeah, hopefully his career can continue for a few more years and score more goals. You got a win against Västerås in the previous game. What impact did that win have on your team? Well, like any team, it gives you a little bit more confidence. That was on the back of 2 draws that we could quite easily have won and probably should have. So I feel that we've got a little bit more consistency to our performance.
The difference was the last game that we had two bits of great quality that that won the game with the two goals we scored. And quite often when you look at the games in this league, it's that little bit of quality that's the difference sometimes in the team. So we respect Trelleborg today. We know it's going to be a tough game, but hopefully we can continue in the confident mood and the match also for. Gratulera, hur känns det? Det känns jättegött att följa upp förra vinsten med en till. Viktigt, så nu är det en till på onsdag och då kan vi bara titta åt det hållet istället för neråt. Ja, hur tung har den här tiden varit med, ja det var en handfull matcher där som ni inte vann? Ja, men absolut. Det är klart att den har varit seg. Men jag tycker senaste, det är ändå, ja. Nu har vi väl fyra matcher utan torsk och jag tycker väl att det har sett i grunden ganska stabilt ut de sista fyra matcherna, vilket så de som var för fem matcher sedan, det är lite det som har varit. Nu har vi en stabilitet någonstans tycker jag och vi får väl lära oss lite och stänga matcher och kanske första fem i andra, kanske även första tio, att vi är lite mer kyliga och sådär. Men ja, steg framåt. Och liksom i den här värmen, det är en tight match ändå målmässigt. Hur mycket liksom betyder det för laget och för mannarna att få dra det längsta strået äntligen här? Ja, men jättegött och skönt att kunna hålla ifrån och många gubbar då. Kanske inte jag, men visar att de orkar krigga 90 plus en sån här värm dag. Anton där ute på vänsterkant slutar inte springa liksom. Och det är sånt som sådana uppoffringar som gör att vi går hem med 3 poäng idag. Ja. Ja, det är varmt idag. Du står i solen. Vi låter dig gå in i skuggan istället. Tack så mycket. Ha det gott. Flest mål i Superettan. Ja, 1-0 och du blev målskytt. Hur ser du på målet? Jag såg att Anton skulle ta skottet. Och sen tänkte jag bara ska vara redo här ifall han inte träffar mål. Så kan jag peta in det. Det var precis det som hände. Hur ser du annars på eran första halvlek? Jag tycker att vi spelade bra. Vi hade tänkt att vi skulle hålla i bollen och försöka utnyttja våra bra passningsspel. Sen det har vi gjort och sen har vi skapat chanser och gjort mål på chanserna. Det underlättar mycket. Hur är det att spela i den här värmen då? Jag tycker det är underbart. Ja, det är klart du gör. Men du, hur viktigt blir det att kunna vila med bollen i så fall då? Ja, det är det. Det är det jag pratade om förut. Det är något som är viktigt och det blir mycket lättare när man har resultatet med sig. Så hoppas vi kan fortsätta göra det i andra halvlek nu. Ja, tack så mycket Hilton för att ställa upp.